Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video. I den här videon så ska vi göra... Jag vet inte om vi ska, men biskvier! Det var ett tag sedan jag vaknade nu på den här kanalen. Men det är dags. Och återigen, det här är då ett skolprojekt. Så... Det här är en del av en utbildning. Så det här är egentligen min... lektion i bageriet idag. Men vi fick baka hemma idag då och lär var sjuk. Men jag tänker att jag ska visa vad jag ska ha i. Då så ska vi börja med botten och då ska vi ha mandelmassa. 140 gram mandelmassa. Vi ska ha här under så har vi strösocker. Vi ska ha 50 skedar strösocker. Och sen ska vi ha äggvita. Har vi här en äggvita. I smörkrämen då ska vi ha smör, såklart. Sen ska vi ha florsocker, vilket vi har här. Och så ska vi ha äggula. Och sen ska vi ha eventuell smaksättning. Här har vi, jag vet inte om ni ser det, men det är päron, eller päron smak. Päron arrakta, och sånt. Så har vi lemongröd här. Sen så håller jag på här att jag ska koka en cola. Den gör utav sötad kondenserad mjölk. Det tycker jag är lättast. Glömde jag även bort att säga, här har vi chokladen. Vi ska så temperera choklad idag. Ja. Sen tänkte vi ta våra verktyg också som vi ska ha idag. Jag använder mig av en matvåg. Jag tycker det är så enkelt. Och att väga längre när jag kommer lägga receptet i viktmått eller viktenhet i beskrivningen. Sen har vi en termometer, jag vet inte om ni ser. Och sen så har vi en palett, en liten palett. Så det är det. Jag tänker att vi kör igång. Nu ska vi påbörja botten. Och då ska vi riva 280 gram mandelmassa. Vi ska ha 150 gram strösocker och en äggvita. Så nu tänkte jag riktigt hur mycket ni ser. Jag hoppas det här funkar. Känns lite med vinklarna här nu i mitt kök. Mandelmassa 280 gram som vi ska riva. Men jag river inte det utan jag smular bara ner det. Ska se om ni kan komma lite närmare. Vänta. Så, jag tror det här blir bättre. Jag kommer ändra vinklar under tiden. Men vi smular ner 280 gram mandelmassa. Så, nu har jag testat en ny vinkel, men nu har jag rivit i min mandelmassa. Jag rev den faktiskt, det var mycket enklare än vad jag trodde. Nu ska vi ha i sockret och då så ska vi ha i 150 gram strösocker. Och som jag sa så jag skriver hela alla alla måttenhet i videobeskrivningen. Nu ska vi blanda i äggvita i det här. Och jag kan säga att det här inte är lättaste när man inte har så många händer att jobba med. Nu ser ni, men det som jag gör nu, det är att jag separerar äggvitan och ägggulan. I och med att nu ska vi bara ha äggvitan. När vi gör vår smörkräm sen så ska vi bara ha ägggulan. Och anledningen till att man inte vill ha i ägggula i den här botten så är det för att amen, det är rätt mycket fett i mandelmassan. Och sen är sockret. Så du behöver, äggvitan är bara ett bindemedel egentligen. Och för att det ska bli en smet. Det har varit aktivt. Nu ska jag bara sätta av här. Så, nu har jag min äggvita här. Jag vet inte hur mycket ni ser. Där. Oops. Och mitt socker och mandelmassa. Nu ska jag ha i lite. Och vispa det här pö om pö.
Och nu kommer jag inte filma för jag måste använda min elvisp. Så, nu har jag kan visa. Jag har vispat det här. Och jag har även satt en spritspåse i ett glas. Och glaset är bara för att det ska bli lättare att fylla spritspåsen. Och nu så ska jag då fylla upp min spritspåse med min smet. Nu ska jag höja upp det lite. Så. Och. Oops. Anledningen till att jag vill spritsa ut bottnarna. Det är för att jag ska få dem jämna. Jag kommer visa er två sätt. Som man kan göra för att få bra bottnar. Eller bra, för att få jämna bottnar. Den ena är väl lite överkurs. Jag tror nog inte jag visar den för er. För den är väl väldigt, väldigt överkurs. För att då väger man. Ja, det var onödigt. Men jag ska visa ett annat sätt. Förlåt. Nu har jag gjort mina former. På min mixerkanna till min mixer så har jag den här som ett lock. Jag tar den här, sätter på och jag lägger den på här och jag ritar en cirkel runt. Men jag kommer vända på det här pappret. Det är jätteviktigt att ni vänder på pappret så att ni inte får blyert i kakorna. Jag hoppas att ni ser. Men nu är det dags att spritsa. Jag spritsar inifrån och ut. Jag tycker det är lättast. Och jag spritsar nu varannan. Gjorde jag fel. Anledningen till att jag spritsar varannan. Så är det därför att. Jag vill få. Ifall nu smeten inte räcker till. Så måste jag kunna. Vet du det? Men så kan det vara bra. Och det här är inte lätt kan jag se. Och jag kan ta det på direkten då. Anledningen till att jag ska köra annan är för att om du den här smeten inte skulle räcka så vill jag då ha en jämn gräddning så att inte alla på en sida. Ni förstår vad jag menar. Jag är så tyst nu men jag koncentrerar mig när jag spritsar. Så, nu har jag spritsat ut mina bottnar. Jag fick nästan perfekt, vilket jag tre extra. Ingen fara. Nu så. Ska man in i ugnen. I 180 grader i 8-10 minuter. Nu ska vi göra smörkräm eller grunden. Och vitt när man gör en smörkräm är att man har just smör. På många bagerier och konditorier idag, tyvärr, så använder man inte riktigt smör. Utan man använder något margarin oftast. Och det var det billiga och framförallt för att då finns det mer. De blir veganska på så sätt, smörkrämen. På just det sättet att det inte är smör i. Sen är det ägg i, men på konditori är det oftast bara margarin och typ florsocker, inte ägg. Men vi kör. Så, nu har jag vispat smöret och nu ska vi ge florsockret. Nu ska jag få bästa sätt. Ah, kul.
Jag är lite florsocker i taget. Just för att det inte ska bli för mycket på direkten för smöret för att ta in, så att säga. Det är florsocker och så kör vi igen. Jag får ni inte se någonting nu. Men jag har ingen möjlighet att filma. Just den vinkeln har inte jag så jag kan filma. Så. Vi har i äggula. Jag har i en äggula i taget för att det blir enkelt. Har du bottnarna klara också? Nu så börjar man ha en lite större bunke än vad jag hade. Alla mina stora bunkar var i diskmaskinen tyvärr. Dålig miss av mig. Så, nu är smörkrämen klar. Nu ska jag bara tissa smak. Så, nu har det blivit dags för smörkrämen. Jag kommer göra tre olika smörkrämer. Den ena kommer vara med Dulce, Delice eller Cola. Om man nu säger karamell. Den ena kommer att ha... Jag vet inte om ni ser. Det här är päron... arom eller päron extrakt. Och den sista kommer att ha... lemon curd. Vi ser det här blir. Tänker att jag testar mig fram. Får vi se helt enkelt. Och jag vet inte hur mycket jag ska ha utav varje. Den var väldigt hård. Så, nu har jag gjort mina smaker. Nu ska jag se om ni kan se dem. Citron eller lemon curd, smörkräm. Päron smörkräm. Och cola eller dulce de leche smörkräm. Så nu ska jag låta dem här vila en stund. Mina bottnar ska svalna, kan vi se visen. De ska nu svalna och sen så ska vi göra, vet du, lägga på smörkrämen. Så vi ses alldeles. Så, nu är de här färdiga och nu ska jag lägga på smörkrämen. Jag börjar med päron. Och jag tar ganska mycket smörkräm för jag tycker att det är gott. Det som jag gör nu, den här modellen som jag gör nu med det här sättet, det kallas för att jag vet inte, nu är jag dåligt förberedd, jag vet inte exakt vad det kallas. Jag kallar den här modellen för att skeda. Det heter antagligen inte så på riktigt. Och det är för att jag kallar det så därför att man formar ju smörkrämen med en sked. Därav skeda. Och ja, det är inte egentligen svårare än så här. Och jag kommer nu frysa de här när jag är färdig. När jag har lagt på smörkräm på de som ska ha päron, så alla egentligen, så kommer jag frysa dem. Anledningen till att jag fryser dem är därför att då det blir lättare att doppa då när, om smörkrämen är fryst. Det är väl egentligen enda anledningen till varför fryser dem. Det är lätt att droppa i chokladen när smörkrämen är fryst, helt enkelt. Man behöver inte frysa. Jag tycker det är lättast att frysa dem emellan. Men du behöver verkligen inte göra det om du inte vill. Har du bråttom så det är lugnt.
Men nu så ska jag göra det här så ses vi när jag är klar. 2,5 timmar senare. Det är dags för att temperera chokladen. Och det här är jag så osäker på så det finns inte. Jag har typ aldrig gjort det här innan. Så jag har en defuskvideo. Det är från min lärare. Så nu ska jag smälta 2/3 av chokladen här i ett vattenbad. Och så ska jag hacka här. 1/3 ska jag hacka. Så att vi kör igång. Nu håller chokladen på att smälta. Jag har även hackat upp 1/3 av chokladen. Juhu! Och om vi kollar här. Hjärtan. De är frysta nu. Vilket är jättebra. Toppen! Alltså kolla färgen på den här. Förlåt. Den är ju så vacker. Oh my god. Vad fint. Då kör vi. Tack för att ni har tittat. Det har varit så kul att göra det här idag. Ja. Har ni tips på vad mer jag kan baka på YouTube så lämna en kommentar och tumme upp och prenumerera på kanalen för att det kommer komma upp mer och mer saker hela tiden. Nu tror jag kommer garanterat komma upp mycket videos. Men tack för att ni tittat så ses vi i nästa video. Hejdå.